välkomna till en ny vecka. Jag och Niklas kör en liten gravidfotografering här. Jag sminkar mig och Niklas sminkar nu sig här. Som vi ser. Sminkar kroppen. Jävlar. Alltså, nu är det Nathalie här. Som fotar. Ja, Nathalie har ju varit med mig förut. När vi var i Alta. Ja. Så att vi har försökt att fota nu med lite sådana skinken och sådär. Ja. Det är blandat resultat skulle jag säga. Det är lite, alltså det känns inte det konstigt att fotografera sig under kläder faktiskt. Annars, men alltså annars hade det nog känts konstigt tänker jag. Men eftersom att jag är gravid så blir det inte konstigt. Eller jag känner mig inte så här som ett sexobjekt typ. Nej, men jag känner mig så här fin alltså. Jag känner mig så här, jag gör inte det här för jag gör verkligen inte det här för någon. För killar, om man ska säga. Jag gör det här bara för mig själv, tror jag. Mm. Ja, alltså ett minne typ. Så det blir inte alls det här. Jag vet inte hur jag ska förklara. Inte för att jag fotar grejer till killar i annars. Men... jag är oklart, men jag tror ni fattar vad jag menar. Men det var ju så här, jag var och köpte, ni ser ju här. Jag var och köpte underkläder förut. För att jag insåg att alltså, jag har så fula underkläder hemma. Och... de trosorna som är fina, de är ju för små nu liksom. Jag får inte på mig dem. Plus att jag hade nog inte velat stått i string heller. Så, ja. Men alltså magen har blivit så stor nu. Den står rätt ut alltså. Och Nathalie sa att den har sjunkit lite här också. Hur känner du? Känner du liksom så här, känner du dig bekväm att fota på det här sättet liksom? Ja. Det är standard. Köpt många gravidfotograferingar. Hur många brudar har du haft? Nej, jag skojar. Det är första. Mamma stöttar in som en modell. Eller hur? Du är såhär, vad heter det? Mamma fotograferingsmodell. Ja, exakt. Nej, jag sa precis att typ jag... alltså jag har aldrig känt mig bekväm att fota i underkläder annars. Mm. Men jag känner mig liksom... såhär, det är inte att jag fotar för killar nu. Att jag ska vara sexigt, jag känner mig bara... Mm. Vacker. Mm. Det är för... jag känner bara att jag fotar för... ja. Vem fan fotar du för? Va? När du flexar och sminkar i armhävningar. Sminkarmhävningar. Sminkarmhävningar? Ja. Instant finishing gloss. Testa lite då på insidan av armen. Insidan av armen? Ja, bara ifall jag inte vill ha det. Ja, kör. Ska vi glossa? Ska vi fota det här också? Alltså det här känns lite porrigt. Vi gör det här inte att det står här. Jävlar vad det, när man ser det, det är inte klokt. Vadå, pratar om dina muskler eller pratar om brungrejen? Nej, brungrejen. Alltså, jag pratar inte om mina muskler. Jävlar när man ser musklerna så här. Nej, men blir det snyggt eller? Ja, det är bra. Ja. Vad tar du händerna? Ja, smörj ändå. Alltid såhär på kvällen, jag bara, Niklas vill du smörja in dig med handkräm? Han bara, om du ska ta så där mycket brun på händerna, Ellen. Men jag drar mig ut till någonstans än. Ja men kolla, här ser du på mig. Nej men på natten, eller på kvällen, när jag så säger jag såhär, vill du ha lite handkräm? Så frågar jag Niklas. Och så säger han, ja, och sen bara lägger han fram sin hand såhär. Så ska jag smörja in honom. Ja men inte, ja, får vi säga, vill du ha en flaska handkräm? Då hade jag sagt nej. Men om du frågar, vill du ha handkräm? Ja, tack. Han bara kör röva. Är vi färdigfotade och påklädda. Och jag ska ta en pavonett nu. Nej. Nej men.
i bröllopssängen. Det gick bra. Det blev många coola bilder, tror jag. Det känns så här, att ta sig tid och fotografera sig och liksom göra en, planera det. Det, jag har så svårt för det. Alla, vissa älskar ju liksom bara... Alltså, du blir ju snygg på alla bilder, så jag har ju att göra. Tack. Okej, men vi tackar väl för oss nu. Ja. Och sen så, Niklas, så tänkte jag att vi ska reagera på en förlossningsvideo. Du ska få se en förlossning. Ja. Spännande. Och jag ska också se. Och så ska vi liksom reagera på den. Yes. Tack så mycket, Nathalie, för den här fotosessionen. Ja, tack för att ni kom. Jag vill gärna fota när bebisen kommer sen också. Ja. Ja. Och om man vill fotografera med dig. Ja. Då skriver man till Nathalie foto. Ja, precis. Nathalie en foto. Nathalie en foto. Ja, vi kan komma en liten sån här. Mysiga studion här ute i Täby. Ja. Väldigt härligt. Det var så mysigt här. Mm. Vi ses på förlossningsvideon. Nej, vi vet inte. Då kör vi. Nu så ska vi titta på en förlossningsvideo. Har du sett en förlossningsvideo någon gång? Jag har sett Gudrun Schyman. Då behöver du ju knappt se någon förlossningsvideo, känns det som. Nej, men jag har sett typ 20 sekunder av Gudrun Schymans. Vad såg du då? Alltså, det såg ut som en alien kom ut ur henne. Okej. Okay. Det var någon som kommenterade och frågade om vi inte kunde se på en förlossningsvideo och reagera på den. Så nu har jag valt ut, jag har inte sett den här innan, tror jag i alla fall. Det är Victoria Törnegrens förlossningsvideo som är från Gravid vecka för vecka. Okej. Okay. Ah, min matkoma har kickat precis när jag sa. Får du tänka bort den? Oj, vilket långt skäggstrå. Det är många långa. Gud, vad konstigt att du har missat det. Nej, men ja. Men med tanke på hur mycket du klipper skägg. Ja, det är sant. Nu kör vi. Reaktion. Nu kör vi. Häng med. Det som har skett nu då, det är att hon har gjort mycket förarbete hemma. Okej, okay, hur då? Så, att, så även, alltså hon har gjort verkar. Hon har haft verkar hemma. Ah. Det har man ju ofta. Mm. Mycket längre än vad man tror. Man tror okay. Typ att man ska till sjukhuset direkt. Ja. Så jag tänkt, första verken vi drar. Nej, utan jag kommer få sitta här hemma med dig och ha verkar. Okej. Okay. Yep. Okej, okay, nu står hon och kämpar här. Nu mår hon bra. Hon drog upp det precis en dos lustgas där. Nu lägger hon oss. Titta vad hon gör! Inluften långt. Andas du bara. Andas. En barra. Mm. Det måste vara jobbet för dig alltså. Ja, fortsätter du andas. Åh, det är klart. Hur vet du hur vi ska toppa hit som Kajsa sa? Melo. Wow. Oj, shit, vad häftigt. Men gud, vad sjukt. Oh, wow. Oh, shit, vad häftigt. Alltså, vad sjukt. Oh, jag skulle vilja sett längre. Ja, jag med. När liksom... Åh, oh, kolla vilken gullig. Men vad sjukt, liksom. Nej. Det är likt henne. Det är likt henne, alltså hur hon ser ut nu. Ja, vad gullig. Vad fint. Ja. Men okej. Okay. Vad fint det var. Det blev, vi får kolla, vi kollar, vad ska vi se, gravid vecka för vecka. Jag såg ju Sanna Bråding. Hon hade någon. Okej, okay, jag blev helt... Det där var helt magiskt. Tänk att det ska vara... Ja, men den där vill vi typ köra på repeat innan vi... går in, för där fick man en sån härlig känsla. Så den kan vi tipsa om. Kolla på Victorias födsel. Hon är på en good feeling. Jag är också gravid vecka för vecka. Ja, det är det jag hade.
Nej, jag andas in så blåser ut. Ja. Nej, ja. Precis när du bara anar att nu kommer verkligen. Då tar du masken och så andas du in och ut i masken hela tiden och har ett lång eller ett andetag. Och när du känner att den börjar klinga av så tar du bort masken. Mm, pratar om och du blir ju snurrig i huvudet. Lustgasen. Ja. Vill du hålla i den? Eller du måste kanske ta sig. Men nu ses vi snart, skrutten. Ja, sjukt intensivt. Så här var det med mig förra också. Det var en timme sambo. Nej, det fick man inte heller se. Fylla med honom. Åh, oh, oh, lilla hjärta! Men nu är det sånt som han. Det är så alltså jag får rysningar. Jag fick rysningar i hela kroppen när jag såg bebisen. Och jag blir jättekänslig. Shit, vad sjukt det är att se det där. Nej men gud, jag blir jätteledsen. Nej, inte ledsen. Glad. Nej, jag är inte ledsen. Nej, men det eller var jag bara känner mig glad. Nej men det var bara mycket känslor det. Ja. Men jag vill inte se mer. För mycket känslor. Men alltså jag skulle kunna, jag vill se längre klipp på när bebisen ligger. Jag skulle kunna kolla på bebisen i timmar när den precis har kommit ut. Shit. Det var alltså, det var bara så vackert när bebisen skrek också. Ja. Nej, men jag bara tänkte så att gud, det där kommer vi vara med om snart. Ja, det blir liksom första skriket. Här har vi en tjej som heter Ulrika Forsberg. Nu väntar man på nästa värld, eller? Man skulle bli så här, wow, vad fan händer? Men det här var ju bara fint. Mm. Alltså det här var ju bara vackert. Vad menar du med vad är det som händer? Vad alltså att det skulle vara mer, men jag tror så här, man har en bild av det här, du vet, Hollywood-filmer när folk föder barn, att det är så dramatiskt på ett liksom nästan läskigt sätt. Vad händer? Vad liksom nej, men du menar
Typ att du tänker att... Mer kaos hade jag sett, alltså, mer tänkt. Skrik. Mer skrik. Mer att bara, det skulle flyga grejer och så här. Men det här var ju så... Det var så fint bara. Mm, mm, mm. Det var så... Jag blev helt varm. Jag fick rysningar i hela kroppen. Det... Ner i fötterna. Ja, men jag är glad att vi såg det. För jag blir, alltså... Ja, sett. Ja. Nej, det är... Mm. Alltså jag vet inte, jag har inte tittat på jättemycket förlossningsvideos sådär. Jag har sett någon typ, men jag har inte, jag vet inte, jag har inte vågat titta, tror jag. Nej. Ärligt. Nej, inte jag, alltså jag fattar. Men jag, alltså jag kan fortfarande inte fatta att det är, alltså att jag har ett barn i magen, att det ska ut, att vi ska bli, alltså jag kan inte få in det i huvudet. Jag försöker varje dag typ så här försöka inse det typ, men det är så jäkla svårt. Mm. Hur livet ska bli, hur det kommer vara här hemma, alltså, det är bara så, det är... Alltså jag tror så här, om jag är ute och handlar eller på gymmet eller någonting, jag kommer bara längta hem hela tiden. Ja. Jag kommer bara så här, nu vill jag hem, nu vill jag hem. Du tänkte hur mycket videos du vill ha på Kajsas Lo. Ja, jag tänkte sagt mycket... till Kajsa att skicka videos på Lo hela tiden på Snapchat. Jag med. Så fort man blir lite glad och varm så bara går man in och kollar på lite Lo-videos. Ja. Wow. Det var häftigt att se. Ja. Så har ni inte sett själva så gå in och kolla. Ja, men jag tänker att de kommer se samtidigt nu. Just det. Som oss. Ni har precis sett. Oh shit. Okej. Okay. Tack för den här veckan. Ja, då är det dags. Jag klappar en gång, några gånger. Ja, alla, nu är det dags. Då är det dags att vi ses nästa vecka. Det börjar klia som fasiken på magen nu. Då ska man ju vinna. Ha det gött. Världens längsta avslut.